Hur många procent är 1470 kronor av 42 000 kronor? Så Jag har delen genom det hela. Och Delen här är 1470 och det hela är 42 000. Så 1470 delat med 42 000. Det är lika med 0,035. Så det här är 3,5 delar alltså 3,5 procent. Så svar Det är 3,5 procent.